What's good, A1 gang? Up next, we got Ricky Rich and ARAM Mafia with Abonnenten. Hey, baby. Hey, this is the official music video. If y'all haven't heard of this, I haven't either. It's going to be our first time listening to it together. Make sure, if you're new to the channel, you hit that subscribe button, turn on your notifications, and follow me on Instagram. And stay now, come up underscore December. Let's go. Okay, he going there. Jag vet att du mår bra men hey babe, jag måste berätta, du är svår att släppa, jag saknar dina läppar. Du är med någon som du varje dag önskar, det var jag. Jag vet att jag sabbat allt mellan oss och alla. Men jag är inte längre samma, för jag har blivit någon. Jag berättar hur jag känner och tänker, för jag är förälskad, yeah. Och jag vet att du mår så bra, men en rad är en vacker dag. Jag är tjugon du behöver, jag är abonnenten du söker. Nu är mitt hjärta. So basically he see the girl he want, you know what I'm saying? She see him signing deals and shit, you know what I'm saying? And she finna get to choose it, basically. Cause this the girl that was in the opening scene with him, so we already know he scooped her. Jag vill vara med dig in till döden. Jag är tjugon du behöver, jag är abonnenten du söker. Nu mitt hjärta det blöder, jag vill vara med dig in till döden. Vilken tjugon. We put the ice on her. Abonnenten jag sökte förlorat, drömmar jag drömmer för stora. Jag förstår, du vet jag har svårt för att prata. So he basically saying I'll pull up on your nigga and box him for you, basically. You know what I'm saying? This nigga on some love shit for real. He going crazy. Hey, shout out to Ricky Rich, man. You just went crazy on there. He put it all on the line for that one, man. He really wanted her. And I guess in the end, he got her, man. If you're new to the channel, make sure you hit that subscribe button, man. A1 Gang, y'all.